Då ska det handla om statsminister Stefan Löfvens besök igår hos Donald Trump i Vita huset. Stålfrågan och Trumps uppmärksammade utspel om att höja tullavgifterna på utländskt stål med 25% dominerade under det korta möte som Löfven och Trump hade. Vi har ju Rolf Porseryd i studion, men vi har också vår reporter Ann Tiberg på plats. Och hon var också med under presskonferensen igår. So, Mr. President, are you prepared for a trade war with Europe? It's a great honor to have Prime Minister Löfven with us. He's a highly respected man and done a great job in Sweden. They are doing really record numbers, I guess, very much like we're doing record numbers. We've had a tremendous run in the United States. We're doing well and we work well together. Our relationship is a very strong one. We have trade deals, we have military deals, we are working very closely with respect to terrorism. Bara goda ord. Vi har Ann Tiberg med oss nu i Washington. Ann, vad var det där hyschandet om? Ja, alltså, sådana där saker får man ju ta. Jag bröt väl lite mot etiketten för hur det ska gå till i ovala rummet. Men man ska veta att presskonferensen som var efteråt faktiskt, det där var precis när de träffades, där är reglerna väldigt hårda, vem som får ställa frågor. Så där var inte vi med bland de utvalda. Så att skulle man ställa en fråga fick man passa på i ovala rummet, för där finns inga regler. Så det var vad jag gjorde. Jag gjorde väl fel då enligt etiketten, så det var okej. Okay. Ann, hur var liksom din upplevelse av mötet mellan Trump och Löfven? Det är ju lite märkligt, för de här två männen, de tycker ju olika om nästan allting. Ändå så verkar det ju finnas någon sorts kemi mellan dem, och det får man väl ändå tillskriva att det faktiskt är ledare som i Trumps fall har lärt sig, och i Löfvens fall kanske är lite mer slipad vad det gäller diplomati. Och sen är det andra att när det handlar om internationella relationer, då kan man lägga lite de politiska skiljaktigheterna åt sidan. Men min känsla var väl att det fanns någon sorts kontakt mellan de här två. Men sen verkar de ju ha pratat förbi varandra i många frågor också, inte minst i handelsfrågan. Ann, det här mötet är förstås uppmärksammat här i Sverige, men hur uppmärksammat är det i USA? Vi kan väl säga så här att presskonferensen efter det här mötet har fått enorm uppmärksamhet för saker som Trump sa i andra frågor, framförallt både i handelsfrågan, därför att han uttryckte sig lite märkligt i handelsfrågan. Han sa så här: ja, vi ska införa tullar, men det ska vara kärleksfulla tullar. Kanske ni hörde i nyheterna, vilket många har undrat hur kärleksfulla tullar ser ut. Och det andra är att han också talade rätt mycket om det här kaoset som råder i Vita huset just nu. Det är medarbetare som slutar på löpande band, och då sa han: jag älskar konflikter. Och det fick också väldigt mycket skruv. Och i det sammanhanget, när de här uppmärksammades, så påpekade man ju att det här var en pressträff med Sveriges premiärminister. I övrigt har det inte varit jättemycket media kring det här. Det är några enstaka tidningar som har nämnt just invandringsfrågan som kom upp lite grann. Tack snälla, Ann Tiberg.